Första chapplet, se upp för dörrarna. Dörrarna stäng. Nästa, Slussen, byter till tunnelbana mot Fruängen och Norsborg. Ersättningsbussar för Saltsjöbanan och bussar mot Nacka och Värmdö. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Tåget går mot Farsta, Ta plats. Gå in i vagnarna, fyll på. Se upp för dörrarna. Dörrarna stängs. Medborgarplatsen. Mot Farsta. Ta plats. Dörrarna stängs. Nästa, Skanstull. Mm.
Tåget fortsätter mot Farsta. Mot Farsta. Ta plats. Se upp för dörrarna. Dörrarna stängs. Vet du vad finska hemtjänsten heter? Klir, klir, klir. Nästa, Gullmarsplan, byter till tunnelbana mot Hagsätra samt till Tvärbanan och bussar mot Tyresö, Haninge och Årsta. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Tåget fortsätter mot Farsta. Mot Farsta. Ta plats. Dörrarna stängs. Ska vi bli en 4-5 minuter försenade? Dörrarna stängs. Byte till tunnelbana mot Skarpnäck.